Jag följer med Vera på hennes arbetsplats, en av malmbåtarna som går mellan Malmhamnen i Luleå och stålverket i Brahestad. Vera är utbildad styrman men brukar också arbeta som sjöman på däck. Besättningen går i skift, 1 månads arbete, 1 månads ledighet. Den här turen finns flera gamla bekanta ombord. Kocken heter Pipio Röjne och har varit sjöman i över 20 år. Egentligen är det jag som är kapten på båten, sa hon när jag bad henne berätta om hennes arbete. Ge besättningen dålig mat i 1 vecka så blir det myteri. Det vet alla, så vi får respekt här i köket. Besättningen blir som en sorts familj. En av kvällarna när skiftet är ledigt blir det fest i Pippios hytt. Igor! Koskenkorva. One name Igor! Ota, ei kelpaa. Ei näin, niet. No vähän. Ensi Ville. Ensi Ville. Ei, aha. Kannattaa katsoa, onko siellä levy sisällä. On myrskyjä, alkoi nyt myllertäin, taas taivaamme kainuttelee. Ja taivaalle kauaksi avalle päin, se pilviä kuljettelee. Linnun näen lentävän myrskyä päin. Linnun, jonka tyynellä liitävän näin. Lokkiin katse kaulitun kulkee, laivan kannella silloin myös kaipaamaan jää. Mä en näe enää mitään. Niin, mä tiedän, että reunaa ees. Linnun ääni kaukainen kutsuvani. Linnun ääni maan ja taivaisiin. Is this a life that you like? Yes, I like this. This is my place.